Olé, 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 olé. Tjenare, heter Emil Jansson. Och en hejaramsa, det gillar vi när vi tävlar. Vi gillar att ha extra stödet av er när vi kämpar oss fram där och försöker slå så många som möjligt, norrmän och finnar och allt möjligt. Och nu har vi en liten utmaning till er. Och det är att ni ska skriva en hejaramsa åt oss. Något som ni ska filma och skriva själva, ha någon fyndig text kanske, och så skickar ni in det. Fixar ni det, så blir vi glada och hoppas ni kommer ut och hejar på oss i vinter. Vi ses hörni, hejdå!